Jag sökte till Johannelunds bibelskola för att jag vill ha en stabilare tro att ha med mig senare i livet och kunna lära sig mer och ha en anledning att prata om Bibeln. Någonting som har betytt väldigt mycket för mig under bibelskolan är alla människor omkring mig. Dels väldigt kunniga lärare, men också framförallt mina klasskamrater. Vi har en riktigt god gemenskap och vi växer verkligen i tron tillsammans. Och vi kommer från olika ställen i Sverige och från olika kyrkor, så vi kan verkligen lära väldigt mycket från varandra. Det är ett väldigt bra upplägg på utbildningen och det är små saker som gör det. Till exempel att vi har folk som kommer in utifrån och föreläser. Och det är de små sakerna som gör att jag gillar Johanna Lund. Sök!